Jag brukar alltid börja med en bild från orten. Och jag hoppas att alla känner igen här att det här är Trädgårdsföreningen och Palmhuset kanske. Jag hittar inte jättebra i Göteborg, men jag har gjort mitt bästa. Och jag jobbar alltså på Digisam. Egentligen nationellt sekretariat för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande av kulturarvet. Som är ett litet kansli om 5 tjänster just nu som ska jobba med alla frågor som rör digitalisering av kulturarvet i nära samverkan med 24 centrala myndigheter, men gärna så att alla andra också kan ha nytta och glädje av vårt arbete. Så vi har vissa saker som vi gör måste vara direkt riktade mot de här 24 centrala myndigheterna som är typ alla kulturmyndigheter och KB. Men vi gör andra saker som inte är så strikt begränsade till den gruppen. Vi jobbar med just nu till exempel en förstudie för digitalt bevarande som är färdig den sista mars. Vi har formulerat 14 principer som ska fungera vägledande för arbetet med digitalisering som antas av vår styrgrupp den 3 april. Vi har just initierat ett särskilt arbete kring AV-frågor, det vill säga audiovisuella material på kulturinstitutionerna, som vi driver tillsammans med KB i form av Göran Konstenius som är här någonstans. Där är Göran, han kan berätta mer om det. Och vi har satt igång ett arbete för att översätta Spektrum som är en internationellt vedertagen standard för föremålshantering. Och det gör vi tillsammans med Riksantikvarieämbetet. Ingela Chef Holmberg som inte är här dock. Ni får fråga mig om ni vill veta mer om det. Vi kommer att fördjupa dialogen och samarbetet med Norska Kultur-IT för att hitta en lösning på auktoritets- och referensdatafrågan för Sverige. Och det kommer Ulf Bodin som sitter där och pratar mer om lite senare. Och vi är en tidsbegränsad verksamhet som kommer bara att finnas till och med 2015. Och vi är just nu under utvärdering av Statskontoret och ser mycket fram emot att ta del av deras rapport som kommer i mitten på juni. Så det är ett litet urval av grejer som vi försöker få ordning på. Men egentligen är jag ju här för att prata om juridiken. Och då får jag be om ursäkt för att jag har valt en bild från Stockholm. Det här är Kungsgatan i Stockholm. Klockan 5 på morgonen den 3 september 1967 när Sverige gick över till högertrafik. Och jag tycker att det är en bra bild av hur folk upplever upphovsrättens tillämpning i sin vardag. Det har liksom funnits ett system som alla har anpassat sig till och vant sig vid hur det fungerar. Men tydligen fungerar det liksom inte längre och då blir det väldigt stökigt. Nu är det här kanske en knasig parallell eftersom högertrafikomläggningen var en väldigt tydlig så här top-down-rörelse. Man bestämde att man skulle ha högertrafik. Och så lade man ner jättemycket arbete på att lära folk hur det skulle fungera och sprida information och barnens trafikskola. Och folk gick på kurser och fick så här pröva att köra i rondeller åt fel håll. Och så där. Den omvandling som vi står i när det gäller rättighetsfrågorna nu är ju driven i hög grad från andra aktörer än lagstiftaren. Även om lagstiftaren också börjar kanske mjukna lite på sina hörn så där. Det är inte bara vi som tycker att det här är förvirrat. Många i sektorn har efterfrågat råd, stöd, vägledning på rättighetsområdet under lång tid. Samma frågor är uppe i våra nordiska grannländer. En kollega till mig var i Norge för bara någon vecka sedan och pratade på de nordiska arkivförmedlingsdagarna om olika initiativ på avtalslicensområdet i Norge och Danmark och Sverige. EU-kommissionen bad om synpunkter på upphovsrättens tillämpning här tidigare i år. Och jag hoppas att en del av er skrev egna svar på det. De fick in 11 000 svar eller någonting.
från hela unionen där folk la fram sina synpunkter och perspektiv på upphovsrättslagens tillämpning. Och en del av de perspektiven kom såklart från rättighetsorganisationerna. Men många kom från sådana som oss. Olika aktörer inom kulturarvsområdet som ser problemen ur sitt perspektiv. Och sen finns det ju ännu tydligare liksom öppenhetsaktörer som driver de här frågorna, som Creative Commons-rörelsen och Wikimedia i hela världen och Open Knowledge Foundation och sådär. Vi jobbar ju som sagt på ministerns uppdrag, så vi måste förhålla oss till lagen lite annorlunda än fria aktörer kan göra. Men vi tror att svaret på den här kaoset är ordning och öppenhet. Så vad kan vi göra då? Lagen ser som sagt ut som den gör. Man kan applådera initiativ till att förändra lagstiftningen, men för oss verkar det som att det tar lite för lång tid. Så vi får försöka förhålla oss till den lagstiftning som finns. Man kan ta fram rådgivning och rekommendationer, och man kan arbeta med överenskommelser. Vi har börjat med att rekrytera en erfaren jurist som har jobbat länge på Svenska Fotografers Förbund till oss. Katarina Ekdahl, som ni kan ha träffat på i olika samtal, sammanhang, arbetar nu för Digisam på halvtid i någonting som vi kallar IPR-projektet. Och det är väldigt kryptiskt, för det är ingen som förstår vad det betyder. Det står för Intellectual Property Rights och är då upphovsrätt, men också andra rättighetsfrågor på det icke, vad ska man säga, på ett abstrakt plan då. Så det involverar personuppgiftslagen och brand, sån här logotypskydd och sånt där också. Inom IPR-projektet så har vi tillsatt ett par arbetsgrupper. Vi koncentrerar oss på fotografi, därför att det är det område som de flesta organisationer har störst problem med. Det finns fotografi hos nästan alla kulturarvsaktörer. Och som många av er kan ha lärt sig den hårda vägen, så finns det två olika rättighetssystem som skyddar fotografi. Ett för fotografiska bilder, som är skyddade 50 år efter klicket. Och ett för fotografiska verk som skyddar fotografier 70 år efter upphovsmannens död. Och det här ställer till allt möjligt stök, eftersom det är så otroligt svårt att avgöra om en specifik, till exempel den här bilden. Är den här bilden ett fotografiskt verk eller en fotografisk bild? Hur sjutton ska man kunna veta det? Man vet inte vem som har tagit den. Man vet att den kommer från en bildbyrå. Man vet att den finns på ett museum. Svårt. Så vi jobbar med fotografi i första hand, men vi hoppas att om vårt arbete faller väl ut, så kommer vi att kunna ta tag i andra uttrycksområden senare. Bildrättighetsorganisationerna är väldigt entusiastiska över vårt arbete, och vi har också blivit kontaktade av textorganisationer. Alltså de som skyddar författare och dramatiker och så, som vill prata med oss om det här och visa liksom positivt intresse. Det är vi glada för. Vi räknar med att vi kommer att vara klara i höst, i oktober, med rekommendationer till sektorn om hur man ska förhålla sig till rättighetsområdet, som är då juridiskt grundade. Mallskrivningar för hur man ska tillförsäkra sig om rättigheter när man anställer folk eller arvoderar fotografer för att göra speciella uppdrag, så att man inte hamnar i en situation där man har lagt ner ett manår på att dokumentera någonting som man sen inte kan nyttja, därför att fotografen anser att han har rättigheterna till resultatet av det arbete som han redan har fått lön för, vilket förekommer. Och ett ramavtal på basis av den nya lag om avtalslicenser som trädde i kraft i november. Och då har vi, som jag sa, två arbetsgrupper. De ser ut så här. Avtalsgruppen är partssammansatt. Så där har vi två representanter för bildupphovsrätt i Sverige, som är bildorganisationernas paraplyorgan för att bevaka rättigheter. Och personerna som står där till vänster är jurister eller folk på stabsnivå inom de här centrala myndigheterna som vi jobbar med.
I referensgruppen sitter det folk som har mer operativ erfarenhet av att jobba med bilder. Alltså de som gör de här, fattar de här besluten på daglig basis i sin verksamhet. Liksom. På vårt senaste möte hade de med sig fotografier som vi kunde skicka runt bordet och diskutera kring varför man bestämde att det ena var ett verk och det andra var en bild. De var väldigt överens på vissa punkter och inte alls överens på andra punkter. Mycket spännande. Och i den gruppen är det som ni ser dels representanter för samma organisationer som står till vänster med undantag för bildupphovsrätt och dels några personer som representerar det övriga fältet. Så där finns det ett stadsarkiv, ett kommunalt museum och ytterligare några personer som inte jobbar på våra 24 myndigheter. Om ni vill veta mer om den här processen så kan ni prata med mig eller med någon av de här personerna. Yes. Och vad är det som är så bra med avtalslicensen då? Om vi får ihop de här förhandlingarna så finns det potential för att lösa alla problem som rör fotografi. Rörande alla fotografier i era samlingar, oavsett vem som har tagit dem. Och detta kommer att spara tid och stora resurser för institutionerna och ge medborgarna tillgång till mer material. Och det låter ju jättebra. Det finns ju en del obesvarade frågor fortfarande då. Hur länge gäller en avtalslicens, till exempel? Hur löser man cross-border-problematiken? Jag vet att på Digikult förra året var norrmännen här och pratade om bokhylla.no som har digitaliserat hela den norska litteraturutgivningen. Men den kan man bara titta på om man är i Norge. Så vi kan inte läsa den. Det kanske var en förhandlingsmässig nödvändighet. Men helst vill vi ju att våra material ska vara tillgängliga för folk även utanför landets gränser. Lagstiftningen är baserad på redan offentliggjorda material. Alltså, så för att kunna liksom omfattas av det här så behöver de ha blivit offentliggjorda redan någon gång tidigare. Och det är ju massor med fotografiskt material som inte är offentliggjort i normal bemärkelse. Det är inte tryckt eller så förut. Utan det ligger kanske i någon skokartong som har kommit in från någon så här folkskollärare i någon by utanför samhället. Så här. Vi tittar på om det skulle vara möjligt att säga att det är ett offentliggörande att lämna in materialet till en offentlig institution. Men det kan vi inte svära på ännu. Det står därför inte där, utan det säger jag bara till er. Och den sista stora frågan är såklart, vad kommer det här att kosta? Om det kostar jättemycket pengar så kommer ju ingen att kunna använda det här systemet i alla fall. Och då kommer vi tillsammans med rättighetsorganisationerna att vara tvungna att gå till regeringen och säga att nu har vi pläderat för avtalslicenslagstiftning i 15 år och nu har vi fått det, men det hjälpte inte så ni får hitta på någonting annat. Och det är ju ingen som vill ha den utvecklingen, utan det finns ett ganska stort och varmt engagemang för att det här nu ska gå i mål. Så att jag tror och hoppas att vi har goda utsikter i förhandlingarna. Det norska motsvarande avtalet kostar 6 eller 7 norska miljoner om året, tror jag. Det danska avtalet som strax kommer att slutas med Copydan, som deras paraplyorgan heter, kommer kanske att kosta 1 miljon danska kronor om året och täcka då hela sektorn. Och det låter ju mer intressant. Vi får se hur det går. Vi rapporterar detta löpande på vår webbsida. Digisam.se. Och sen pågår ju en del andra lagstiftningsinitiativ som vi inte vet vart de kommer att leda riktigt. Det har kommit en lagrådsremiss om herrelösa verk. En ytterligare förändring i lagstiftningen som ska träda i kraft och enligt plan i november i år. Och den är tänkt att göra det lättare för institutionerna att tillgängliggöra och använda material med oklart ursprung. Men i princip så
är den baserad på att man ska göra det som kallas en due diligent research. Man ska undersöka då om materialet finns i en rad namngivna internationellt förvaltade databaser. Och sen om man har gjort det så kan man tillgängliggöra. Men fortfarande kommer det vara så att om någon då hör av sig och säger men nu har ni kränkt min upphovsrätt, så måste man plocka bort materialet och betala. Och det är så som många organisationer redan jobbar. Så att jag vill, man får ett starkare lagstöd, men man måste också bygga upp och förvalta de här internationella säkerhetssystemen. Och det verkar som ganska mycket verkstad för ganska litet utfall, så vitt jag förstår. PSI-utredningen la fram sitt förslag för inte så länge sedan. Och den handlar ju om public sector information. Så det är inte bilder, utan det är i hög utsträckning data. Men det påverkar det här området också genom att man öppnar nya möjligheter för ABM-organisationerna att följa samma lagstiftning som andra centrala myndigheter. Att man tydligt skriver ut att man bara får ta betalt för marginalkostnad för tillgängliggörande. Man kan alltså inte ta betalt för bildrätter för material som är out of copyright till exempel. Och att syftet är att främja återanvändning och ett aktivt bruk av resurserna. Och alla de här sakerna drivs på av EU-kommissionen som vill ha upp mer material, göra mer material tillgängligt, starkt fokus på öppenhet och fri access och sådär. Och det tycker vi är bra. Så vi surfar gärna på EU-kommissionens våg. Så här. Och för övrigt kan jag bara säga om vårt processarbete, så att ni får lita på oss. Den här tidplanen kommer att hålla. Rekommendationerna kommer att komma. Om förhandlingen går i mål så kommer vi att låta alla veta det. Och om den mot förmodan skulle spricka så kommer ni att få höra det också. Men ni ska ju inte vänta på att vi kommer igång. Liksom. Ni är ju jätteivriga och har väntat länge nog. Så att det finns saker att göra redan idag. Börja med det som är enkelt. Ni har säkert krångliga material i era magasin och samlingar och förråd. Strunta i dem. Ta de grejerna som är fria, det vill säga tillräckligt gamla för att använda. Eller som ni vet att ni har rättigheterna till, för att ni till exempel har köpt in material med rättigheter från en lokal fotograf. Eller för att ni till exempel har producerat materialet inom er egen verksamhet. Då finns ingen anledning att töva. Märk alla material med tydliga licenser eller rättighetsmärkning. Det finns Creative Commons-licenser för alla behov. Det finns public domain mark för material som är fritt att använda. Och det kan vara bra att det syns tydligt att det är fritt att använda. Välj öppna maskinläsbara licenser, det vill säga Creative Commons. Välj öppna maskinläsbara format. Krångla inte till det genom att förvandla era fotografier till PDF-er eller något sånt där, utan använd material som gör materialet återanvändbart för andra. Då blir Wikimedia glada också. Låt public domain vara public domain. Om ni fotograferar av ett gammalt fotografi så finns det ingen anledning att lägga någon annan licens på den nya bilden än på den gamla. Minns att data inte är samma som metadata. Och det här ska förstås som att data är till exempel den här bilden. Metadata är uppgifterna om vem som har tagit den, var den togs, när den togs och så vidare. Och även om bilden skulle vara under skydd så att ni inte kan släppa den fri, så kan ni släppa uppgifterna om bilden fria. Det finns det inget hinder för. Och välj gärna bra bilder i maximal upplösning. För en liten bild är bara en liten bild. Men en stor bild gör att människorna kommer ut ur historien och ger oss så oändligt mycket mer av både information och upplevelse än den där lilla frimärket som jag visade alldeles nyss. Det här är kravaller på St. Patrick's Day i New York 1913. Men jag hoppas ju att vi ska inte, liksom, att oron inte ska leda till kravaller, utan att vi ska hitta tillbaka till en lugn och fin rytm i ett nytt system där alla vet vad de ska göra. Det här är Kungsgatan mer av idag då, som vi såg i början. Och
Det tror jag nog att vi ska klara. Vi gör vad vi kan och ni gör vad ni kan. Och då kommer det att bli jättebra för alla. Några frågor på detta? Jag ser inga frågor. Johanna kommer att vara här både idag och imorgon så att man kan prata med henne både om det här och om Digisam och vad man tror och inte tror om Digisam. För första gången i världshistorien är det ingen som har någon fråga om juridik. Yay! Jo, det var en fråga. Jag ser den. Jag ska bara säga, presentera dig gärna samtidigt som du ställer frågan. Ja, jag repeterar frågan bara. Frågan var varför man väljer att använda IPR, Intellectual Property Rights, när det är lite komplicerat och inte riktigt kanske stämmer ihop med svensk lagstiftning och dessutom är ett engelsk förkortning. Rent slarv skulle jag säga. Eller vi började kalla det för IPR-projektet och då är det så där med namn. Man ska vara försiktig när man namnger projekt från början så att det blir rätt. Men egentligen kanske jag inte skulle kalla det IPR här egentligen, för det är ett så här internt arbetsnamn bara. Vi kan kalla det för någonting annat. Öppen kultur åt alla projektet kan det heta. Bra, mera? Inga fler frågor här. Det är ju jättespännande det ni håller på med. Den här faran att det kan bli för dyrt eller för billigt eller så. När tror ni att ni börjar veta någonting om det? Är det till sommaren eller är det till jul? Eller? Det som vi gör nu är att vi förhandlar vilka nyttjanden kulturarvsorganisationerna behöver. Alltså vad är det man vill kunna göra? Och det processar vi då fram och tillbaka mellan de här grupperna. Så att det som vi kallar referensgruppen, det vill säga de som är operativt arbetande med bild, kan mata in liksom, det här stöter vi på, det här är ett bekymmer, det här skulle funka bättre om det var så här och så. Och så tar vi det till den här avtalsgruppen och så processar vi igenom önskemålen där. Då kommer vi att få fram ett grundavtal liksom, som säger att det är det här som vi kommer överens om. Och om det finns krångliga saker som vi inte kan komma överens om, samtidigt, då får man bara lyfta ut dem. Så man säger att de omfattas inte av det här avtalet. Med basis på det så kan man sedan börja prata pengar. Men för mig är det fortfarande oklart. Alltså vi kan inte vara avtalslutande part. Alltså Digisam kan inte vara avtalslutande part. Utan vi kan åstadkomma ett ramavtal som till exempel ni kan använda när ni kommer överens med bild- och upphovsrätt i Sverige. Och då kommer det att vara så att en del organisationer har fotografier av högt ekonomiskt värde, antar jag. Medan en del andra organisationer, ursäkta alla arkeologer, har mer så här, fotografier, svartvita 50-talsbilder på spår av stolphål i skogsbryn, liksom, som inte har något ekonomiskt värde. Alltså Ulf skulle ju köpa dem alla gånger, men många skulle inte vilja köpa dem. Och då måste man antagligen segmentera det materialet på något sätt. Men vi har inte kommit dit, och det är inte det att vi inte vill prata pengar, men vi vill inte börja med pengarna, för då skulle vi aldrig komma överens. Men det finns ingen plan att man tar ett statligt grepp och gör ett avtal mellan stat och avtals... Det kan man tänka sig. För de statliga institutionerna skulle ju hjälpa. Man skulle ju kunna göra något liknande på regional nivå. Men att inte varje institution gör sitt eget avtal. Ja, men det blir då ett ramavtal som man bara skriver under. Alltså, som blir mycket, mycket enklare process. Det är också så att av alla de här 24 centrala myndigheterna som vi jobbar med så är det bara kanske 4-5 stycken som har juridisk expertis hemma hos sig. Så alla de andra skulle ju vara hänvisade till att gå och köpa olika jurister på stan då för att trockla ihop det här. Och det är ju otroligt besvärligt och väldigt dyrt sätt att göra det på. Så. Men det är som sagt en förhandling, så jag kan liksom inte garantera någonting, för det handlar ju om att sitta på varsin sida om bordet och ja, spela lite pingpong. Så här. Vi gör vårt bästa. Det är jättebra. Mm. Jag tackar så mycket. Om det är några fler frågor så ta dem i pausen eller under middagen eller så. Mm. Och nu kommer Boel. Du ska få lite choklad. Jag glömmer den hela tiden.